Från gammal mossa / hemstickad blöja, från hoprullat toalettpapper eller i värsta fall ingenting, till återanvändningsbar och hållbar binda för alla. Från mensfattigdom till mensrikedom. Välkommen Karin Högberg till ditt jobb där du hänger. Du som är en av initiativtagarna till den här dagen. Du är universitetslektor i vårdvetenskap. Stämmer. Ja, och du ska tillsammans med Åsa Larsson, barnmorska, doktor i hälsovetenskap, universitetslektor med programansvar för barnmorskeutbildningen i Borås. Vilken underbart lång titel. Och du har mångårig klinisk erfarenhet från mödrahälsovård och preventivmedelsrådgivning. Jag lämnar över. Tack så jättemycket, Åsa. Tack själv. Och hej Åsa, du sitter på distans och jag är här i studion. Ja, jag sitter här hemma. Ja. Och vi kör det här racet tillsammans. Och det stämmer mycket riktigt så som Åsa presenterade mig, att jag jobbar här på Textilhögskolan och jag jobbar med ett projekt som handlar om att utveckla och tillgängliggöra en återanvändningsbar binda. Nu ska vi se om vi ser bilden här. Vårt projekt som vi jobbar inom ramen för, det är finansierat av Vinnova, som är en myndighet vars uppdrag är att stärka Sveriges innovationsförmåga, bidra till hållbar tillväxt samt främja de globala målen. Och detta seminarium som vi genomför idag sätter ju väldigt mycket fokus på just mensfattigdom. Och genom att jobba mot mensfattigdom så bidrar vi till flera av de globala målen. Kanske allra tydligast är det att det handlar om att bidra till hälsa. Vi bidrar till jämställdhet och vi bidrar till sanitet. I vårt specifika fall där vi jobbar för att ta fram en produkt så handlar det också om att faktiskt bidra till hållbar konsumtion och produktion. Och i det projekt som jag representerar så finns det flera aktörer som är med. Industripartners men också Lindex och Erikshjälpen är med i detta utvecklingsprojekt av bindan. Och vi jobbar alltså som sagt även att tillgängliggöra den för alla de kvinnor som annars står utan resurser att ta hand om sin menstruation på ett säkert och hygieniskt sätt. Och en vedertagen definition av just mensfattigdom, det är att det handlar om att man saknar tillgång till kunskap och stödjande sociala normer. Man kan sakna tillgång till mensskydd och man kan också sakna tillgång till en stödjande infrastruktur, det vill säga privat utrymme, vatten, avlopp och sophantering. Och detta, att sakna de här resurserna, det är en verklighet för väldigt många kvinnor i vår värld. Mellan 0,5 till 1 miljard räknar man med lider brist på detta. Och samtidigt som vi jobbar med att bekämpa den här specifika fattigdomen så har vi ställt oss frågan, vad är det vi vill uppnå? Vart är det vi vill lyfta de här kvinnorna som lider av de här olika bristerna? Vad är strävansmålet? Och då bollar jag till dig här först, Åsa. Och förenklat så skulle man kunna säga att mensfattigdom i stor utsträckning finns i låginkomstländer. Och då skulle man kunna tänka sig att i vår del av världen i en höginkomstkontext så borde vi befinnas i något som vi kallar då mensrikedom. Men är det verkligen enbart eftersträvansvärda förhållanden som vi befinner oss i? Just det.
Japp, och utifrån att vi har ställt oss den här frågan, är det eftersträvansvärda förhållanden vi befinner oss i, så har vi tänkt, Åsa och jag, att bolla lite de här 3 delarna i begreppet mensfattigdom, det vill säga kunskap, mensskydd och infrastruktur, och se hur de tar sig uttryck i en fattigdomskontext respektive den mer rika kontexten. Och när det kommer till mensfattigdom i bemärkelsen brist på kunskap och stödjande sociala normer, så är det ett problem för flickor att inte känna till att mens är någonting som kommer i en viss ålder. Att inte känna till att det är friskt och att det är ett tecken på fertilitet och att du faktiskt kan bli gravid. Men samtidigt så bör flickor veta att det inte innebär att man måste gifta sig och skaffa barn. Sen är det också viktigt att egentligen, precis som Siv pratade om innan, inte känna att det är skamligt eller fult eller orent. Utan utbildning till grund för kunskap handlar också om att skapa en positiv attityd hos flickor. Att skapa en känsla av kontroll, vilket i sin tur ligger till grund för både trygghet och välbefinnande. Och detta med okunskap och brist på omgivande stöd. Det är ett problem inåt, alltså för den enskilda flickan, men det kan också bli ett problem utåt i omgivningen. Att skämmas och inte kunna kommunicera sitt behov, till exempel av mensskydd, gör att flickor tar till nödlösningar. Så sent som för några veckor sedan så kom en nyhet i Kenya att allt fler flickor prostituerar sig för att ha råd att köpa mensskydd. Med allt från smittspridning till oönskade graviditeter och det trauma som det innebär för den enskilda flickan naturligtvis. Det hade kunnat vara så om det hade varit enklare att lyfta frågan, alltså i det här fallet sitt behov av mensskydd, att kommunicera det på något sätt, så hade det varit enklare att också lösa det behovet. Och detta att uppleva skam, det är väldigt typiskt och allvarligt i det att det hämmar flickor från så mycket. Och då ställer jag frågan till dig, Åsa, jag bollar till dig. Hur ser det här ut i den mensrika världen? Ja, tittar man på motsvarande aspekter här, alltså kunskap och stödjande normer i vår kontext, som då skulle vara exempel på den mensrika världen, så är det ju inte enbart ett budskap som förmedlas. Kanske man mer kan beskriva det som dubbla budskap, för vi har ju kvinnor som är starka influencers idag och som verkligen vill bryta tabun och ta bort det skamfyllda runt menstruation. Vi har menskonst och serier och böcker och poddar om mens. Och man vill visa en positiv attityd och betona det friska och naturliga och hälsosamma. Men samtidigt så finns ju en attityd av att mens är en börda som kvinnor har att bära och som begränsar dem. Det är onödigt och opraktiskt och osynligt ska det ju helst vara också. Och vi känner alla till reklamen med de här vita tajta byxorna som ett eftersträvansvärt ideal. Invisible ska det vara. Och det finns ju en attityd att det här är en börda som vi moderna kvinnor kan slippa. Att menstruera, eller kanske i främst ovulera, det vill säga ägglossning, beskrivs som onödigt. Det framhålls att det inte alls behöver vara naturligt med ägglossning. Det finns inga fördelar att ha ägglossning en gång i månaden. Tvärtom, från medicinskt håll så kan man höra att ägglossning egentligen bara behövs när vi vill bli gravida. Och förr hade ju, som Siv också var inne på här, kvinnor fler graviditeter och ammade längre och sämre näringsstatus och så, vilket gjorde att man inte hade så många ägglossningar. Så att idag har det blivit så att äta syntetiska hormonpreparat för att undertrycka ägglossning
kan vara mer naturligt enligt vissa sätt att resonera. Och mens beskrivs ju också som opraktiskt, speciellt i vissa yrken och idrotter när det gäller att prestera på topp. Det finns ett vedertaget begrepp som heter menstrual suppression, alltså det betyder då att ett undertryckande av ovulation och blödning med syntetiska hormoner, att det framställs som det eftersträvansvärda för effektivitet och hög prestation. Och ja, följer man den tankegången till slut så är det ju faktiskt mer praktiskt att kvinnor är män. Eller är som män. Men frågan är, vad är det önskvärda målet när det kommer till hållbar utveckling? Vilken riktning bör vi sträva emot när det gäller kunskap och stödjande normer? Är det från mensfattigdom mot mensrikedom? Eller är det någonting mittemellan? Det är ju en väldigt viktig fråga, tycker vi. Om vi går vidare till den andra punkten i definitionen av fattigdoms respektive rikedomsbegreppet, så handlar det om tillgång till mensskydd. Då är ju detta fundamentalt. Som menstruerande flicka, kvinna, menstruerare kan du inte ta aktiv del i samhället om du inte har tillgång till säkra mensskydd. Jag hade inte kunnat stå här idag om jag hade haft min mens och inte haft några mensskydd. Den utsatthet som man kan uppleva om detta saknas, den är ju oerhört starkt präglad av skam. Och man offrar väldigt, väldigt mycket för att undvika just skam. Man avstår utbildning, man avstår arbetsinkomst och du gör i princip vad som helst för att slippa riskera att inte kunna dölja tecken på att du menstruerar. Menstruerare som lever i mensfattigdom, de använder det billigaste och kanske det enda som de kan ha tillgång till. Tygtrasor, papper. I litteratur lyfts ibland torkad djurspillning upp som något som absorberar vätska. Och det säger ju sig självt att det innebär en väldigt stor känsla av osäkerhet för huruvida det ska läcka. Också väldigt, väldigt obekvämt, obehagligt. Men så kan det väl åtminstone inte vara i den mensrika världen, Åsa? Ja, bland kvinnor i mensrikedom så dominerar ju konsumtion av engångsprodukter. De är ekonomiskt överkomliga och i regel är de säkra mot läckage och lättskötta. Om man nu tycker att det är lättskött för att det går att slänga. Men engångsprodukter är ju per definition inte hållbara, vare sig i ett ekonomiskt eller miljömässigt perspektiv. Men många av oss är bekväma idag och engångs är ju den mest vedertagna lösningen här. I ett höginkomstkontext, det är liksom normen. Men det finns alternativ, till exempel menskoppen. Det är ett hållbart alternativ till engångstamponger och den växer i popularitet. Men samtidigt så förutsätter ju återanvändningsbara mensskydd att vi är vän med våra egna kroppsvätskor. Det är inte alla som är. Vi har till exempel här en nyligen lanserad rosa plasthandske för att slippa komma i kontakt med kroppsvätskorna. Det är ytterligare en produkt som ökar på sopberget och det kanske inte är rätt väg att gå när vi tänker på hållbar utveckling. Det är ju spontant svårt att se att något dylikt skulle vara målet. Och apropå det här att ta hand om, så kommer vi in på den tredje delen av mensfattigdoms, mensrikedomsbegreppet, nämligen frågan om infrastruktur. Alla menstruerare har grundläggande behov av tillgång till privat utrymme, vatten, avlopp, sophantering. Så här skulle det kunna se ut om du lever i mensfattigdom. Till vänster är det en toalett och hit är du hänvisad att byta ditt mensskydd om du lever i en kåkstad, urban slummiljö.
Den högra bilden, det är nästan svårt att säga om det är vatten eller avlopp eller sopor. Och denna brist på adekvat infrastruktur för sanitet, det gör byte och rengöring eller slängande av sina mensskydd väldigt komplicerat och skapar en stor stress. Och något som man måste ha i åtanke, framförallt när man lämnar hemmet. Även om jag hade haft mensskydd på mig i morse när jag åkte hemifrån för att komma hit, så är det kanske dags för mig att byta snart. Hade det inte funnits privat utrymme här, tillgång till en toalett, handfat, så hade jag likväl kanske dragit mig för att ta mig hit. Men här finns ju toaletter. Väl, i vår mensrika kontext, Åsa. Ja, det gör det ju. Men infrastrukturen som finns här är ju uppbyggd utifrån det man säger en linjär konsumtion. Och det betyder ju att vi slänger det vi har använt. Och vår offentliga infrastruktur är ju inte uppbyggd för återanvändning av mensskydd. I så fall så hade det funnits handfat till exempel på varje toalett, och toaletterna skulle vara placerade mer avsides så att kvinnor och flickor kunde ta hand om sina mensskydd på ett värdigt och diskret sätt. Och då skulle vi slippa sådana här rosa plasthandskar som vi såg innan. Men ur ett historiskt perspektiv har vi ju ganska snabbt lärt oss att inte ta hand om våra saker och att vi behöver en distans mellan oss själva och våra kroppar. Men hållbar utveckling när det gäller infrastruktur bör rimligen innefatta en respekt för kvinnokroppens funktioner. Här tänker jag på det här lite omdiskuterade, ganska nya begreppet menscertifiering som kom för några år sedan. Som ju har använts för att försöka lyfta upp när en mer offentlig miljö, som till exempel en arbetsplats, kan vara problematisk just i relation till kvinnokroppens funktioner, som du säger. Tanken med att ha ett certifikat för arbetsplatsen gör ju att det kan bli möjligt för verksamheten att se vad som måste göras för att vara just följsam. Men om vi försöker sammanfatta hela den här diskussionen där vi har bollat mellan varandra, så landar vi i att det är en hållbar menstruation eller menstruationspraktik som bör eftersträvas och kanske inte fullt ut de förhållanden som är kännetecknande för den mensrika världen. Jag bollar till dig igen, Åsa, först. Ja, om vi tar de här 3 punkterna då och börjar med kunskap och stödjande normer på ett hållbart sätt, så handlar det om att ha respekt för kvinnokroppens funktion. Inte primärt tala om menscykeln som en börda, utan att det är ett tecken på hälsa, fertilitet och välbefinnande, och normalisera det. Och menscykeln är ju en spegling av kvinnors allmänhälsa som ständigt ger information om hur kropp och sinne samspelar för harmoni och balans. Det är inte bara en mekanisk reaktion, utan engagerar kvinnan i många dimensioner, fysiologiskt, psykologiskt, och involverar egentligen hela hennes upplevelse av existens och liv och livskraft. Den är dessutom beroende av miljön och reagerar eller interagerar med omgivningen på ett subtilt sätt och påverkas av alla former av upplevd stress och val av livsstil. Och det finns ju, menscykeln består ju av olika faser, och det var ju Åsa inne på här i början. Och det förändras, kropp och sinne förändras på olika sätt. Till exempel varierar basaltemperaturen, och man har till och med kunnat se EKG-förändringar hos kvinnor vid tiden för ägglossning. Och pupillerna ändrar storlek och upplevelse av olika sexuell lust. Perioder av hög energi följs av mer inåtvända perioder. Och menscykeln har framställts ibland som de 4 årstiderna, som liksom årstidernas cyklicitet speglar kvinnans inre årstider. Så hållbar utveckling, det är att ge kvinnor kunskap om menscykelns funktion.
Och det gör det också lättare att uppfatta de bakomliggande orsakerna när menstruationen verkligen blir en börda. Som PMS, depression, smärtor och järnbrist bland annat. Kunskap om menscykeln tror jag kan hjälpa kvinnor att förstå och få kontroll över sitt mående och sin fertilitet och möjlighet att göra ett mer informerat val när det gäller menstruation, fertilitet eller tillförsel av eventuellt syntetiska hormoner. Och kommer man till det här med hållbara stödjande normer i samhället, så bör vi uppmuntra och ge kvinnor möjlighet att uttrycka sin cyklicitet. Det är att ha respekt för kvinnokroppens funktion. Och om vi tittar på hållbar utveckling när det kommer till konsumtion av mensskydd, så bör ju egentligen den konsumtionen, precis som all annan konsumtion, i den mån det går, anpassas till cirkulär ekonomi. Vilket innebar att man allra helst utgår från förnybara råvarukällor. Man jobbar med hållbar design och produktion. Man brukar en hållbar konsumtion, det vill säga man återanvänder produkter. Man återför förbrukade produkter efter sin livslängd och man tar tillvara på materialet och återvinner det i den mån det går efter produktens livslängd. Det kanske är en utopi, men det är ju likväl viktigt att veta vad det är vi strävar efter. Frågan om infrastruktur. Där kanske vi behöver mer kunskap om hur vi genom vår infrastruktur faktiskt kan främja en mer hållbar menstruationspraktik. Detta med menscertifiering till exempel skulle kunna fylla en viktig principiell funktion som ett sätt att normalisera frågan om behovet av att faktiskt anpassa infrastrukturen till just kvinnors behov. Sen är det ju också så att om vi anser att kvinnor i mensfattigdom ska ta hand om sina mensskydd, så måste ju även vi göra det. Allt annat blir väldigt fel. Ska de ha ett mål och så ska vi ha ett annat mål. Och detta att ha ett gemensamt strävansmål utifrån att det kanske är det som är mest hållbart. Det handlar egentligen om ytterligare 2 av de globala målen. Nämligen mål 10 som handlar om minskad ojämlikhet inom och mellan länder. Tanken är ju att en mer jämlik värld bygger på en princip om allas rättigheter och möjligheter oberoende av kön, etnicitet och socioekonomiska förutsättningar till exempel. Och mål 17, genomförande och globalt partnerskap. Det handlar ju om att eftersom världen idag är så sammankopplad så kan vi inte nå de globala målen utan att samarbeta och visa en global solidaritet med varandra. Så därför landar vi i att vi förespråkar en hållbar sanitet och menstruationspraktik för alla. Så, tack för det. Tack Karin och tack Åsa. Ja, herregud vad ni gör och vad vi håller på. Ja. Jag tänkte jag skulle ha en liten avslutande fråga till er båda. Vad hindrar, jag läser det här på snedden här, utan glasögon med lite avstånd. Vad hindrar en övergång till återanvändningsbara mensskydd i Sverige egentligen? Är det en fråga om tillgång, kunskap, normer och infrastruktur? Jag tror att det är lite av varje där faktiskt. Det finns återanvändningsbara produkter. Menskoppen är ju, ökar ju i popularitet. Ja, och i tillgänglighet. Absolut. Överallt. Finns att köpa på ICA. Den typen av butiker. Jag tänker mycket där också på det som vi tog upp här med stödjande sociala normer. Att
att det måste liksom bli populärt och rätt på något sätt. Och jag tänker att de som gör återanvändningsbara produkter, att man inte har samma tillgång eller samma liksom kraft bakom sin marknadsföring och så. Man kommer inte ut på samma sätt. Och det kanske har en stämpel av, eller en attityd av att det är inte så populärt helt enkelt. Träning. Jag hade ju turen, om jag ska dra in mig själv, att få använda menskoppen vid några menstruationer när jag jobbade med den här föreställningen som jag pratade om förut, som heter Mens. Men för då hade vi ett parti också med mitt klimakterieutbrott som var helt fantastiskt autentiskt. Som vi bara överförde på scen. Men sen plötsligt efter några månader så började jag menstruera. Då hade jag varit utan mens i 1 år ungefär. Ja. Och sen plötsligt så ingick jag i de yngre kvinnliga medarbetarnas menscykel. Så vi menstruerade tillsammans tror jag i 4 månader. Samma intervall. Och då fick jag ju liksom, eftersom menskoppen hade en stor del i föreställningen när en man förklarade hur mensen gick till och hur han hade kommit på den här och skulle krossa mensskyddsindustrin. Ja, men och då så, vad är det jag vill komma till? Jag vill komma till ett samtal jag hade med min mamma, för hon sa, den här menskoppen, hon är 86. Hur menar ni nu med den, och hur ska vi få flickor att våga och vilja? Men det handlar ju om det. Ska den få vara alternativ, tänkte jag. Varför ska alla alternativ vara alternativa, om ni förstår mig? Varför? För det är ju, och det är ju en gammal innovation ju, den menskoppen. Precis. Jag tänker med de återanvändningsbara att det kommer från ett annat håll. Som ni sa. Gud vad vi pratar om detta. Ja, men det är klart att marknadsföringen nu med reklam på tv-reklam och allt det här, det är klart att det har genomslagskraft. Och det är ju där liksom normerna och idealen framställs på något sätt. Jag tror att den har en väldig påverkan och kraft för oss att vilja välja någonting annat. Och jag kan tänka mig att det verkar väl liksom krångligt kanske med en menskopp. Och just att det finns inte möjligheter då till exempel för unga tjejer i skolan att använda det, eftersom det inte finns handfat inne på toa och sådär. Hur gör man då? Så att det måste ju rent praktiskt då kunna fungera. Man kan ju kissa den ren faktiskt. Har de ju pratat om i andra. Då handlar det om det här att ha med sina kroppsvätskor också. Jag vet, det är en helomvändning vi vill känna oss liksom fräscha och så. Sen är ju menskoppen ett bra skydd mot eventuell våldtäkt också. Så är man rädd så kan man gå med menskopp, så är det ingen som vill in där. Ja. Det sticker till ganska rejält, tror jag. Vi vill prata mer om detta, men jag säger tack så mycket. Men Karin, du har en debattartikel ute idag. Det stämmer. Bra skrivet. Göteborgs-Posten. GP, Göteborgs-Posten. Ja. Och det finns flera debattartiklar. Jag vet att Mensen har en i Aftonbladet. Och det presenteras en SIFO-undersökning idag som är beställd av Mensen också, om just mensrikedom kan vi prata om, eller mensupplysning och kunskap och mensfattigdom som vi berör här idag. Heja! Heja oss! Ja, heja oss!